Hans diagnos inträffat. Han sa att jag hade ett för stort hjärta. Och även om det låter bra och fint så är det inte så bra. Förr eller senare får man betala för det. Jag önskar att begravningen blir i en kyrka som det ska vara. Inte något tjafs med aska som sprids för vinden eller något annat dumt påhitt. Jag vill att det sker i stillhet med bara de närmsta, de som tycker att jag har gjort rätt för mig. Katten äter